Wow, vilket intro! Vad är sån action i det här? Oj. Ja, det är bara action i det här avsnittet. Bam, bam. Stone Block Mod Pack. Och vi ska göra Redstone Furnace och den här Lava Mill. Titta vad fint jag har gjort. Att titta här. Värsta, värsta, hur är det man gör pinnen här? Det är exakt så det heter. Så här gör man. Det får jag komma ihåg själv. Och jag tänker att du tittar aldrig här. Du ser att det finns grejer här, men du tittar aldrig vad det står. Nej, den här har jag tittat på ett par gånger, men jag har aldrig sett vad det har stått. Redstone Flux Duct. Men den har vi ju gjort, va? Ja, den har, ja precis. Men det var när de här kablarna vi höll på med. Ja, dem. Tar vi bort den också. Vi slänger den där. Så, vi ska göra... Vi ska göra GP-grejer idag. För att vi vill göra Angel Ring till slut. Det kommer ta ett tag, men vi vill göra det. Ja, det kommer det. Men vi vill ha det. Den här kan man flyga med. Och för att den ska kunna användas så behöver vi GP. Och det är liksom en magisk kraft som finns ute i luften så här, som man fångar in. Ja, typ som själar. Och det vi ska göra är Lava Mill. Mm. Den är då där. Då gör man Stone Burnt. Det kommer ta tid att göra Stone Burnt. Men fett värt är det. Och sen ska vi ha Resonating Redstone Crystal och Gold Ingot. Då måste vi ha en resonator. Exakt, vi måste ha en resonator och så måste vi ha en manual mill i början. Den högerklickar man på för att kunna generera GP. Ja, det, och det räcker till den där. Det räcker till resonatorn. Och så man håller bara in högerklicket och så snurrar man på den där och genererar GP. Så okej. Vi måste börja med det. Och vi vill ha GP för att kunna uppgradera så vi kan få snabb ugn. Snabb sin helvete ska vi ha. Ja, skitsnabb. Alltså, ska man spruta ut items överallt på flyga över golvet. Typ så här va. Så där. Så där ska ja, jag se. Så snabbt ska det vara. Ja, och helst i rör så. Du. Hur börjar vi? Ska vi göra en resonator? Ja, och vad heter den där andra manual? Manual Samuel. Manual L Jackson. Ja, just det, så heter det. Vi ska göra kordblock, tror jag vad det är, va? En mill hette den var i alla fall den där. Lava mill och den manuella. Ja, sök på mill bara. Fire, lava, water, wind. Water, wind. Men, water, wind. Och nu ska jag visa tittarna här hur man gör djur. Eller hur gör djur? Gör de. Softies undrar hur man gjorde Resonating Redstone Crystal. Och det vet man genom att man trycker på skiten. Vi ska ha Ender Shard och 4 Redstone. Och Ender Shard, det får man genom att man krossar en Ender Pearl i handen! Nej, med en Glass Cutter faktiskt. I handen! Du ska ha 4 sådana. Där har vi ingen Redstone. Eller har du det på dig? Jag har allt på mig. Du kanske kan fixa mer Redstone i och för sig om du vill. Bara det skulle jag kunna göra för att jag behöver ha Redstone när blyad. Ja, precis. Det blir jättebra. Och så tar vi Ender Pearl. Och så får man typ 8 Ender Shards där. Jättebra! Så då tar vi... undrar hur många sådana resonating vi behöver. Ska jag göra av alla de där 8 kanske? Ja, det tror jag. Jag tror det kommer gå åt en del. Ja, så nu har jag 8 stycken sådana. Ja. Yes. Och då gör vi då resonator. Då behövde jag mer järn, tack. Här flyger det kvarts. Ja, den gör ju det tyvärr. Ja, hade du mer järn här i någon kista? Ja, det finns massa järn. Där, ja. Så då gör vi så här då. Resonator, plopp. Got it. Och vad gjorde bara, jag? Jag ska pinnar. Trycker den. Ja, vi ska sätta dig här så får vi stå och pumpa. Ja, precis. Vad hette den där millen, sa vi? Den hette Manuel Samuel Jackson. Då är det Redstone Torch. Ja, jag håller på med den lilla Mother Trucken. Ah, okay. Ja, okej. Men då väntar jag på dig bara. I skolers bananer. Så jävla lång tid, alltså. Stå här och bara vänta på det. Jag går och tittar på de här så länge. Ska vi hjälpa om vi gör 2? Fortare då. Ja, för fan, gör 2, det blir skitbra. Men ja, det då jag behöver 2 stycken sån resonating. Ja. Coming up. This party started. Shimona. Jag slänger dem på din kropp. 1, 2. Nej. Kommer ett fat här snart. Ett fat. Ja, en tray. Tänker du på The Forest? Ja. Fan, bra spel det. Där ja. Så, nu ska vi göra Stone Burnt.
Just det, det var polish, det har jag på mig. Precis. Polish stone, det är bricks där, precis. Så du bara, nu gör vi så här som vi genererar. Den snurrar inte nu, håller på där. Nej. Snurrar den för dig? Nej. Men vänta, det kanske måste du vara du som sätter dit den. Nej, alltså den snurrar inte när du högerklickar på din, så snurrar den inte. Nej. Men den snurrar för dig eller när du klickar? När jag klickar på båda så snurrar de, ja. Ja, ah, okej. Okay. För nu händer någonting där i. Precis, så för varje 8 GP så kommer den göra en stoneburned. Ja, för att jag håller bara in högerklicken här och så tittar jag i maskinen och då var det bara kryss över där. Okej. Okay. Ja, precis, för den behöver 8 GP. Du ser ju när du tittar på den här så ser du att den går upp till 8 så blir det 0 igen. Den man klickar på. Ja. Den står på noll hela tiden för mig. Ja, för det, jag vet inte varför den inte snurrar för dig. Ja, snurrar gör den. Men den... Då kanske den... det bara går med en då. Ja, så kan det ju sig vara. Men kan vi inte göra en till resonator då? Men hur mycket stoneburn behöver vi? Vi behöver ganska mycket. Mill. Vi ska ha... Alltså, vi vill ju ha... Den här ger 4 stycken. En lava mill. Och den behöver lava som rinner mot den, tror jag. Vi skulle 4 GP. Ja, vi skulle kunna göra vatten också. Och det finns en ganska effektiv mall för det här. Hur var den? Det var 4 stycken. Som man säger, där är millsen. Här är watermills som jag har markerat här. Ja, och sen är det vatten i mitten. Då är det vatten där och där och där. Och så respektive sidor då. Så det hela tiden rinner vatten överallt. Och sen då genererar den... Blir det... Ja, det måste vara vatten runt om den. 16. Ja, precis. Det ska ju liksom rinna vatten runt den. Men vad är de... Det jag försökte hitta när jag letade i det där. Det är vad de ska vara kopplade till. De måste väl vara kopplade till någonting, va? Nej. De ska inte vara... Fan, snackar! De ska inte vara kopplade! Nej, men det behöver de inte vara. Så de bara GP:n ifrån dem, det bara magiskt åker in i alla maskiner. Ja, exakt. Jag tror att de som sätter ut den skiten är de som får GP:n. Tror jag det. Ja, den personen. Jag tror det är den personen. Så eventuellt behöver vi en personlig. Vi behöver 32 GP för att kunna flyga, men det är ju någonting vi tar senare. Men vi Ja, för jag tänker såna här solpaneler. Solpaneler kan vi ha, men det finns väl ingen sol. Jo, längst upp. Och taket. Skulle vi kunna göra faktiskt. Vi har ju skitmycket. Det är lapis man gör dem av, tror jag. Ja. Vad heter de då? Om du söker bara GP så... Solar. Så kommer de upp. Solar. Precis. Men vi måste ha på natten också. Det finns ju natt såna där... Ja, lunar. Ja, panel. De är ju svinbilliga. Det är resonating redstone crystal som det går åt. Det är en GP styck. En GP-styck. Men vi måste ha... Alltså jag räknar med att vi ska ha typ 64 var. Eller 32 var för att kunna flyga. Ja. Så 64 plus totalt. Plus maskinerna. Ja, precis. Så då måste vi ha typ... Om vi säger en till bas för maskinerna. Så 32 var. Ja. Fast man får 3 av receptet, var det ju. Ja, precis. Man fick ju faktiskt det. Men det är inte jättemycket. Det kanske är bättre att göra sådana. Jag tycker vi har lite av varje. Ja, det kan vi försöka göra. Hur mycket stoneburn har vi? 16 där. Vad bra. Jag behövde bara klicka till en gång, så behöver jag inte ens hålla i musen. Den klickar jag sig självt. Men vill du ha watermill eller firemill? Om firemill... Men för firemillen var väl bättre, va? Nej, båda ger 4 GP. Det är bara att det är mindre redstone till firemill. Eller lavamill menar jag. Då är det ingen redstone alls. Ja, men gör sådana då. Av det som vi har redan. Vi har ju en som heter Firemill. Operates when placed over fire. Det lät ju väldigt smidigt i och för sig. Då fixar vi netherrack. Bränner på den skiten. Ja. Och gärna en liten bit bort så man slipper lyssna på det. Det är 6 stycken stonebird till en sån Firemill. Hur mycket är den då? 4. Det är också 4. Så det är 4. Så behöver vi 8 var, va? Fast på 32. Ja, precis. Jaha, alla ger 4. Ja, varje mill ger 4, ja. Ja, precis. Så om vi gör 8 stycken var och sätter typ på rad med brinn bara.
Ja, då är ju Angel Ringen done dealio. Ja, skit vi ju lava mill och skit. Vi kör den istället, det blir mycket bättre. Så då går vi in i Nether då. Jag kan göra det. Så fixar jag lite och... Netherrack. Ja, precis. Ja, jag ska följa med dig för att jag ska prova en grej. Ja, titta på mig nu. Gud, vad snabb du var upp. Jag bara tittar bara upp och så flyger man. Ja, det går helt galet snabbt. Det är synd att den inte går likadant neråt. Ja, men jag har gjort ett hål. Ja, det ska jag komma ihåg den här gången. Ja, precis. Nu ska du få se på någonting. Ja, jag har aldrig har sett här. Förut. Nu är jag här inne. Oj, nu går det grisar och skit här. Ja. Då ska vi se. Vad har du hittat på nu då? Ja, här ska du få kika. Oh! Är det den där ore excavator? Ja, så där mycket kunde man hugga. Okej, jag ska testa. Jag har 7:an. Går det med handen också? Nej, det gjorde ju inte det. Jag var tvungen av verktyget. Okej. Då testar jag min då. Men då kommer den inte köra slut på hela verktyget va? Nej, jag gjorde 2-3 gånger där med min. Oh. Fy fan. men grejer som till exempel gravel, ja. det kan du ta bort med handen. Ja, ja, precis. Ja, då kan du göra så här. Ja, det där är ju mycket, mycket bättre. Ja, typ trä, löv. Och då behöver du inte slösa på verktyget. Med hammaren sen också, om man ska göra själv, hamra och så. Det som vi har maskinerna till att göra, då skulle vi gjort det från början. Ja, jag är inte säker att det går faktiskt. Jag tror inte att de blir liksom hamrade. Så gör du det? Ja, för nej, ja, det gör jag. Men nu har vi faktiskt sjukt mycket många stackar med netherrack. Ja, det har vi. Ska du ta bort den där med ore excavator? Ja, det jag tänkte då. Oh yeah! Oh! Titta, vi gratis obsidian. Ja, precis. Så om man går in och ut ur portalen och bara slår sönder den hela tiden så det blir massa portaler här. Det är fan bra. Då kan du slå bort allihopa i ett slag. Skitbra. Men nu hoppar vi ner. Nu har jag satt ut studsblock här. Det är det bakom. Nej, det var inte studsblock. Det var purple slime dirt. Men det var inte alls det jag trodde det var. Man studsar inte. Nej, vänta. Hoppar man högre? Med skorna hoppar högre. Nej, det var bara slime-ljud. Ja, precis. Men just det, vad kostar den där firemillen då? Det är netherbrick fence. Ja! Då ska vi ta och elda lite sånt här skit, kanske. Eller så sticker jag bort till fortressen och snor fence. Eller jag kan sno netherbricken direkt istället. Ja, gör det. Det blir bra. Det blir bra! Och det tar sån jäkla tid, för det går ju åt 4 netherrack till en sån. Ja, precis. Det är en brick. Brickaroony. Nej, men det blir bra. Då är det såna vi ska göra. Jag gör upp ett litet rum där vi ska ha dem. Ja, för gör rummet så att det är expanderbart, så fyller vi bara på sen. Precis. Hur fan har det här bara? Visst hade vi ett fortress precis jämte? Ja, det tror jag. Jag kommer inte ihåg vilket håll, men något var det. Ja, jag vill minnas att det var så här. Extremt nära. Ja. Det vill jag minnas. Här är ett jättefint rum. Och vi har hattmodden också ju. Vi har vad? Hattmodden. Ja, det såg jag förut när jag slogs mot en creeper att han hade en ful hatt. Det tycker jag. Jag blir lite så här gotta catch 'em all. Ja, nu har ju inte jag en hatt. Han sprängdes ju, men annars så... Nej, jag har inte heller någon hatt. Och vi får inte döda dem själva nu, för vi har ju en maskin som dödar åt oss. Ja, exakt. Jag är osäker på vart... Vad är det här? Soul sand chicken! Det vill vi ha! Kan inte du ta med din... Du fick ju en manik som kunde plocka upp. Ride den har jag inte på mig. Det är en jävul! Det är en bebis. Den har ingen näbb. Den är helt platt i ansiktet. Ingen nubb. Den har 4 HP. Jag låter den vara lite där. Ja, men sånt vill vi ha och föda upp sen. Vad är det, sån kyckling? Är det inte det? Vilken typ sa du det var? Soul sand chicken. Soul sand. Då kanske man kan få soul sand av den då. Ja. Aha, nu har jag maffen. Åh, vad roligt du ska ha. Så, nu har jag alldeles tillräckligt med netherbrick här. Ja, det låter bra. Kom hem! Yes!
Då sätter vi ut survival. Nej, det kan slänga. Survival generator behöver vi inte längre. Nej, de kan du kasta åt helskott då. Men stone barrel vill vi ha. Den sätter vi bredvid här. Ja, också. Den behöver vi ha. Så då har jag gjort ett litet rum här och sätter ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och på de 8 hålen, i dem säger man, så sätter vi netherreka. Netherrek. Woo. La jag den då? Här med ryggsäck. Jag kastar ut lite netherbrick här. Ja. Så ska jag se om jag kan hämta den där kycklingen. Ja, just det. Då gör jag fens av det. Hur är det där då? Det är bara så där, just det. Här. Jag hoppas att vi kan få den där, för att vi har ju ingen sån där kyckling. Gear. Nej, precis. Det vore ju otroligt trevligt. Jag har inte sett den modden alls ens förut. Vi borde ha det ett block ner till. Jag har inte höll på någonting med den faktiskt, men jag har sett andra som kör den när jag har tittat på såna här YouTubers, såna här som håller på med YouTubes. Ah, såna. Ja, äckliga. Då har jag... Ja, verkligen. Folk som håller på med den ser rätt frän ut faktiskt. Ja. Då sätter vi in... Den är kvar! Alltså jag vet inget smidigt sätt att sätta det här på. Vi kan väl bara göra det och stänga in skiten. Behöver vi aldrig se det här någon mer. Jag har en kyckling på huvudet. Kyckling på huvudet. Vi ska se om den följer med genom portalen. Ja, det borde den göra. Ja, jag hoppas det. Ja, de där behöver vi inte titta på. Nej, det är bara stänga in i en vägg här. Så, och så gör vi då... Flinta har vi där någonstans, eller? Ja, det... Där har vi en flinta. Jag får inte gå in i portalen med den här på huvudet. Nej! Jag kommer inte... Jag kommer liksom... Det händer ingenting. Nej. Men kan jag... Kan jag bara kasta in den i portalen, tror jag. Den sitter... Nej. Hur får jag... Oj. Nej, jag slog den! Jag vet inte vad du gör och säger. Jag antar att du ska få in i portalen och... Nej, jag får inte bort den ifrån huvudet. Nej, okej. Och då kan jag kan inte gå igenom portalen. Jaha! Ska jag komma in och mörda den, kanske? Ja, jag kan slå den själv, för att jag, om jag, ja, om jag bara klipper till då. Så träffar jag den, så... Gör det då, det blir skitbra. Right click mobs to pick them up, men det står inte hur man får bort dem. Shift-klick kanske? Oj. Ja, nu slog jag ihjäl den. Ja, det är lika bra. Skit i den! Fasen också! Vad synd. Ja, men det gör jag inte så jäkla... Nu är de inte ovanliga de där då? Jag vet inte. Kanske de inte är. Skit i den. Jag hoppas inte. Nu gör vi mils. Ja, vart är jag? Här är jag! Hejsan, din galning. Nu ska vi göra mer resonating chauffräs. Jag har här borta var jag. Hej, hej. Just. I need some more redstone. Jag har 7 här i alla fall. Ah. Hur många behöver du? Jag behöver ganska många. Jag vet inte, jag har inte räknat ut hur många jag behöver faktiskt. Jag tänkte om det är, så här, det är inte stackvis i alla fall. Nu har jag till en. Vi behöver ju 16 såklart, eftersom det är till... Det är ju en till varje mil. Jaha, det var en till varje. Ja, men då så. Jag drar upp 3 stackar och dust här. Ja, exakt. Det blir bra det. Så vi har ju faktiskt, vi har ju allting som krävs. Så jag kan göra den första uppsättningen av fire mill. Ja. Så. Och jag behöver mer redstone till torch. Oj, är det 4 då till varje? 4 till varje, ja, precis. Åh, jäklar, då blir det ett par stycken. Ja, jag har 37 till här. Ja! Dutt. Perfa bananer. Fulla inventoriet med saker. Ja, då gör vi... 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oj, hur många blir det per sån här då? 4 gånger 8. 32? 32, ja. Easy as pie. Redstone? Oj. Kommer inte det av... Något mer? Nej, det är bara dust. Planks! Planks har vi! Planks har vi! Mera planks! Jag hade upp 3 stackar till. Ja. Trä, det har vi ju... Hur mycket som helst av. Det har vi. Det är ju infinit. Det är åtminstone 20 000 logs ligger. Ja, ja. Minst. Så, fire mill. 1, 2, 3, 4.
Varför blev det bara 4 för? Det var för att jag inte hade stoneburnt. Kan man se någonstans den totala GP:n man har? Om du tittar på någonting så kommer du se det. Aha. Det finns liksom ingen sån här display eller batteri eller något sånt där man kan titta på. Det tror jag inte. Nej, jag tror det när du tittar på såna från den modden, Extra Utilities. Aha. Jag har 40 till här om det behövs. 40 banuner! Jajebula! Ja, men det är klart det behövs! Men om jag sätter ut de här på längs väggen här då, ska vi se hur mycket det blir. Då sätter vi ut... Plupp, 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 plupp. Genererar någonting. Snurrar de här. Visa dem. De snurrar. Och jag ser nu att de genererar grid power! Ja, just det. För mig står det 0 av 0. Power generating 4 står det på den, ja. Ja, kan jag stå i den? Coolt, jag bränner fötterna. Men frågan är då, jag vet inte hur den... grid power 0. Står den och tittar på den här. Ja, just det. Det är säkert för att jag har satt ut den. Ja, precis. Skulle jag tro. Men det står ju 0 nu när jag tittar på de här. Varför blir det 0 för? Så gör du det. Är det för att det inte används kanske? Jag vet inte. Jag fick för mig att de här genererar upp bara och sen får de stå där liksom. Ja, men det är så jag också fattar. Men om vi lägger in... Vi har väl en speed upgrade här någonstans. Någonstans har jag sett den. Här ligger speed upgrades. I den övre. Om du tar en sån och lägger in i till exempel en sån här node. Ja. Node, och se om det funkar. I en node? Ja. I en transfer node? Ja, där det står... ja, där är precis. Där, okej. Okay. Står det då att den är... Ja, grid power 1 av 0 står det nu. Power drain 1. Okej. Okay. När jag tittar på den. Ja, inte på min... Ja. Okej, okay, så det, då funkar den för att det är du som har satt ut föremålet. Ja, så kan det vara. Ja, nu stod det... Du tog ut den igen, va? Ja. Ja, för det stod 1 av 0. På en av de här. Svamp! Har du slängt svamp här? Ja, jag hittade en svampis. Just det, här var redstone. Jag la den så fint på golvet. Nu har vi ingen mer stoneburnt. Vi kan göra några till. Jajamän. Vi kan spela fioli. Jag har 48. Bas, fjol och flöjt. Ja, det här blir skitbra. Vi får fortsätta här med det här och skapa GP. Och vi kanske ska satsa på solpaneler istället. För de där. Ja, jag tror det är bra att ha lite av varje. Jag tror faktiskt. Det är bra att göra det istället, för det är inte lika jobbigt, tror jag. Nej, det är de där resonating vi behöver. Det är dem. Ja, precis. Men det är bara redstone. Och enderpearls, men det har vi ju. Ja, jo, det är sant. Det har vi ju faktiskt. Så, ja, tack för att ni kikat på det här. Det var ju trevligt att ni kom och tittade på det här. Och vi kommer höras imorgon, och vi fortsätter med den här serien en helt annan gång. Ja. Så, bye bye! Hejdå!